nyfödd så tar man till en nappen. Om man hör någonting som nöffar så kan det vara en nasse. Om man ska nysa gör man det igen. Nästuken passar bra till näsan och sen. Om en äktegal har blivit förkyld och lite täppt, han lånar den och snyter med sin näbb. Om man vill sjunga kan man nynna små noter från ett N notställ. Om man vill nobba något så nekar man med ett enkelt N nej. Men om man är nöjd, man nickar med ett N. Nacken den niger och nickar upp igen. Och om du ska fiska och det ej nappar någon norsk, så får du ta till ett nät förstås. När man ska nypas, ja då nyper man någon där bak i en ändan. När någon har namnsdag kan hon få någonting näpet på ett en nalle. Och ut i naturen du njuter utav en nypon och nekros och nötter min vän. Och när natten har slutat och morgonen har grytt kan du nynna än en gång på nytt. Mm-hmm.